Och vem fan kommer nu då? Hej, jag är från Kronofogden. Nu är det så här att du har elräkning hos oss som du inte har betalat. Och du vet vad som gäller då. Vi har makten för att kunna komma in i din lägenhet och ta det vi vill ha. Så vad säger du? Ska jag tillkalla polis eller kan jag bara komma in? Ja, men den jävla elen är ju så jävla dyr också. Det spelar ingen roll. Reglerna är till för att följas. Betalar man inte, ja, då får man helt enkelt vänta på ett hembesök från oss. Ska vi se vad vi har för smaskigt att ta härifrån. Ska man kanske ta de här? Ja, varför inte? Vi tar väl de här då. Nu är det slutdrickat. De där ger fan.